Yes. The shield looks like their counter is called a ball. No. Well, they've got spin up now. What's happening? Shit. What's that? I don't know. Oh, vet du hur dålig det fick? Du kunde inte dö! Vi tappar våran robot. Ja, så är det inte sånt. Hon lär ju ha tandproblem. Hade vi ens någon på roboten? Nej. Vi har haft mer TNT. Får ingen mermaid. Tänk så att du inte behöver mermaid, det kommer komma direkt. Jag tänker att jag ska gå på honom själv. Ja, men du går inte ens styra vår båt. För att den är sönder, helt och hållet. Okej. Ja, jag åkte av båten. Ja, RIP. Va? RIP. Åkte du av också? Ja. Var det Oskar? Ja. Vänta, var Oskar som är ner i TNT? Ja, där är vi bunk. Bunk vi? Ja. Shit. Driver du? Just det, vi hade sådana stora jävla TNT. Sjukt.